Vart är vi någonstans? Bondi Beach, på stranden för första gången. Stef som fan. Ska vi få med entrén till vårt första strandbesök? Eller? Absolut. Vi får ju lägga in lite så här schysst musik också. Nej, det ska vi inte göra. Ja. Eller kan mycket gå och nynna på det hela vägen. Vad gör du? Gå och nynna det. Gå och nynna det. Jag kan inte slå den. Nej, inte jag heller. Och därför jag fan vad jag haltar. Jag har fuckat upp min fot. Jag vet inte vad jag gjort riktigt, men det är ont som fan. Ska få slippa bära. Ja, åh. Hur känns det? Åh, vad skönt han nu. Åh, så är det. Jag kom fötterna. Hur mår de? De är faktiskt jävligt glada fötterna. Ska vi visa Sander? Det var ju asskön Sander. Ska vi se Sander nu? Jag är helt vit och fin i alla fall. Ja, men nu har jag hört det också. Ja, ska vi filma Mickes första dopp då? Nej, det ska vi inte göra. Jo, det ska vi göra. Okej, vi tar det nästa klipp. Kör då.